Ja. Kan jag få träna er? Yes, Melker! Det är lugnt, grabbar. Fortsätt! Nej, nej. Kom igen, Emanuel! Ni alla hörde. Vad är det? Kolla på Ian. Kolla på Ian. Du kommer lägga den i ljuset då, vet du. Ian. Nå, kolla alla sen. Polisanmäl.
Se hieman kom. Kom igen lite. Så ja. Bra man kom. Nadim. Jag fick en på dig. Broken. Sara, se hit kom. Sara, det där, se hit. Sara, hicke izim. Kom han kom. Så jag sen. Så jag ser helt, helt. Så Josef säger hej. Bra Josef, det var enda du som sa hej. Gör det igen, gör det igen. Aj. Ja. Så ju. Så ja. Bra sen. Bra nu. Lite den här mål andra sidan. Se hej. Dreamy. Nu se hej. Nu är det Salle faktiskt. Salle se hej. Se hej. Så jag Salle. Bra nu! Så är Nebi.
Celebrate, celebrate. Soy Malcolm. Bull. Ihan. İhan! Akhanna! Nadim. Oh, bo. Thank you.
ska filma. Filma? Jag filmar dig. Du måste klippa mig. Det var så du gjorde. Kolla om det är bra. Jag börjar att filma. Det är svårt att man ska klippa mig. Vi ska gå till tyst. Ja. 30. Det är bättre. Du skulle se vad jag sköt bangers där borta. Såg du? Ja. När blev han så där bra? Jana Zain. Jag vill vara med. Jag ska straffa här. Akta huvudet. Jag är kille, grabbe. Yeah. Iskallt. Tony.
Thank you.
Mahram. Mahram. Vinter. Yeah.
Salle! Hem! Kör Saleh! Hallå, hem! Börja om, kör! Hallå! Hem Ludde. Hallå Yusuf, hem.
göra med honom. Vad har du att känna?